Vi har, som jag nämnde för en liten stund sedan, total 70-tals bonanza här inne i studion idag. Och det är jag väldigt lycklig över. Det är inte alls mitt fel, utan det är ju experterna, ja, i det här fallet, det och Niklas och Emilia, som säger att ja, det är det här vi ska klä oss i denna höst. Mm. Och då tänkte jag så här, vi skulle kunna börja med att titta på lite inspirationsbilder. Om man kanske inte var med på 70-talet så har vi några riktigt härliga stilikoner. Berätta, Emilia, vad ser vi? Bianca Jagger var ju verkligen ikon när det kom till den vita kostymen. Det här var hennes bröllopsbild. Hon gifte sig med Mick Jagger. Ja. Hon var lite mer den här glamorösa 70-talsikonen. Mm. Inte så mycket hippie. Väldigt härlig. Mm. Som jag också träffade sen. Men det är en annan historia. Oj. Nu går vi vidare. Cliffhanger. Det här är ju någonting som man älskar. Ja, precis. Ja, men det här är ju Jane Birkin och Serge Gainsbourg som var ett härligt kärlekspar. Mm. Jag tycker liksom, både utifrån ett manligt perspektiv, verkligen, och kvinnligt, så är det här såklart ikoniskt. Det kanske det här vi också tänker på, just det utsvängda, det är denim, det är t-shirt, det är lite mer hippie helt enkelt. Mm. Ja, och så har vi en bild till, bara som en inspiration. Vad, ja, ser vi här? Det här är Faye Dunaway som bär ju en härlig fuskpäls och basker och liksom, men liksom också lite det här glammiga liksom 70-talslooken. Mm. Mm. Underbart. Mm. Men vad har ni då tagit med er idag? Vad ska ni visa oss? Ska vi börja damerna först, tänker jag? Ja, men gud, ska vi börja med dina dockor? Alltså, du är alltid så artig, så egentligen man älskar. Nej, men så här är det. Man får titta på liksom lite brett i trenden. Aha. Och då kan man dels titta på färgval, alltså färgpaletten. Mm. Det är mönster. Färgnyanserna som går åt det senapsgula, det bruna, konjaksbrunt, orange, det här lite rostiga. Mm. Och i materialväg så har vi mockan som en stor super trend. Och sen då för att plocka in det här lite mer glammiga och glittriga 70-talet, tänk Grace Jones, så har vi också såklart liksom lurexen och att mixa materialen där. Jag tycker det är så roligt för att... titta, här har vi en bild på Grace Jones. Där har vi henne. Men alltså, som stilikon. Wow. Ballen så där blir det inte. Men jag tänkte på det här med det gul, den där senapsgula färgen. Det vill jag minnas att jag sa till dig när vi skulle till Kristallen. Och jag sa, senapsgul skulle jag vilja ha en klänning. Senapsgul. Det är ju så otroligt. Hittade vi inte det. Men det blir något annat. Men du har en senapsgul polo. Och det bruna. Och just det som jag tycker är så kul, det här som, om vi tittar, jag vet inte om det syns här, men att man kan plocka in lite härliga bling och det är i det här lyxiga liksom, även om det är senapsgult och det är brunt. Mm. Tittar vi på, men polokragen känns ju som att ni sa ingenting. Nej, men det kommer. Ja. Men polokragen. Mm. Polokragen om något liksom. Mm. Kanske inte så mycket mer polo och mindre skjorta egentligen. Tittar vi på dockan längst ut så har vi återigen det senapsgula. Mm. Lite grann en uppdaterad version här med den här lite större polokragen, gubbkepsen, det senapsgula för att få lite mer avslappnat och så bara kastar man runt det lite nonchalant. Så där vill jag se ut i höst. Mm. Det är så roligt för man kan ju aldrig gå med det så där snyggt, utan då får man liksom hela Niklas tiden... Kan det. Han har en magisk kraft att kunna göra det. Exakt, en mantel. Mm. Nästa docka, den här härliga kavaj-rockjackan där som är lite tunnare, perfekt nu när det inte är så kallt ute. Under det en vanlig gubbväst. Och sen har vi då den här härliga skjortan under med den här lilla pinnen. Det tycker jag känns lite spännande i höst. Ja. Och framförallt så har vi matchat den med en tote bag där på axeln. Vad är en tote bag? Det är den där påsen som hänger där, tygpåsen på andra sidan. Jaha, tote bag. Den känns, men du, annars, för det här tycker inte jag, det här skulle kunna vara när som helst tal. Och så adderar man någon form av liksom accessoar eller något liknande. Man behöver inte ta liksom hela looken utan kan bara något litet. Ja. För det är också det som är grejen just med dina looks där. De har ju spår av 70-tal, men jag tror att det är det som är nyckeln till att göra 70-talstrenden relevant 2018. Att det inte blir för retro. Ja. För så går du loss i liksom, det fransar och utsvängda jeans och sådana här lackboots och liksom kör hela grejen. Då blir det som att man nästan känner att man ska gå på maskerad. Ja, men lite utklätt. Ja, men precis. Jag tänker så här, utsvängda jeans då, till exempel. Exempel, som ju visar jättemycket av riktigt vida, breda jeans. Mm. Skulle man ha en liksom härlig romantisk blus med stora puffärmar och blommigt och fransar och tofsar, då blir det återigen min mamma på 70-talet. Mm. Men den här och en schysst kavaj över gör ju liksom att det blir till och med så här, att man bara bär en schysst kamelrock, utsvängda jeans och ett par schyssta höstboots, så gör att det känns modernare. Jag tror att utsvängda jeans är en riktig, riktig vattendelare, har jag förstått. Mm. För jag älskar ju utsvängda jeans, men har fått höra att det är väldigt mycket... Usch, det här kommer låta så töntigt. Men att många tjejer gillar utsvängda jeans, och många killar tycker inte att det ser klokt ut. Nej.
Det har jag hört. Ja, men jag låter men, det vara osäkert. Jag tänkte hålla fram de här. Emilia var inne på det förut, just materialmixen. Mm. Här kan du få hålla. Mm. Manchester brukar också vara en vattendelare. Jag tycker att det är ursnyggt. Framförallt den här bredspåriga varianten. Alltså jag tycker att det är jättesnyggt. Ja, men det är så ja. Nej, men det är det. Det är så fint. Och det här är en bomullsjacka. Det ser faktiskt ut som en krossat sammet eller velour eller något annat. Men det känns ju också som Emilia var inne på det här med att man tar ett plagg och det kanske räcker för hela looken. Mm. Mm. Och den här med fördel med kanske med polotröja eller med ja, vad man nu vill ha. Och vad skulle du ha för skor till det där då för att få hela looken? Nej, men jag tycker att antingen så skulle jag ha vanliga klädda sneakers. Men gärna kanske boots till eller något annat så vi får in det här. Kanske håriga, det finns ju massor med härliga liksom, ponyhair som är fusk. Ja. Som jag tycker känns både klätt och rockigt. Och framförallt får vi inte glömma 70-talet för mig också musikinspiration. Mm, det är det jag tycker är spännande. Jag menar ABBA, det finns massor med referenser. Just det här lite mer klumpiga chunky som jag har på bordet. Mm. Ja, de här är jag. Jag måste bara visa det. Det är väldigt mycket så här klumpiga klackar ja, i modebilden. På de här stövletterna. Så att det är liksom inte de här sylvassa klackarna. Utan Nej. Det är lite klumpar igen. De är lite tillbaka. Snällare. Mm. Ja, men från det här så gick vi över till klumpskorna på 90-talet. Så det, allting hänger ihop. Och även faktiskt de höga stövlarna är ju jätteheta. Och där kan man också jobba med olika typer av kjollängder. Man kan ha kort, man kan ha den med midjelängden som går på halva vaden. Men alltså, de där är så snygga så att jag orkar inte. Är det dina privata eller? Jag bara undrar. Hörrni, nu är det så här att vi kommer att låta er där hemma ställa frågor till Emilia och till Niklas vad gäller mode. Skicka in bilder om det är någonting ni undrar över. Ställ vilka frågor ni vill som handlar om mode. Och ni skickar in dem på nyhetsmorgon@tv4.se så kommer de här två tillbaka, visar mer inspiration och svarar på era frågor. Tack så länge, gänget. Tack snälla. Emilia de Porrette, Niklas Berglind har pratat om höstens stora trend, nämligen 70-talsmodet. Och ni ställde upp för att svara på mode- och trendfrågor från er tittare. Kör! Alltså det är okay. Så många, vi drar igång tycker jag. Ska du börja? Du börjar tycker jag. Alltså jag börjar, ja. Okej. Carina frågar så här. Kan man ha sina typ afghanpälsar utan brodyr, sin fröskalskavaj med orange-gröna rutmönster, sina stora utmärkande silverringar samt diverse broscher eller gäller bara nytillverkat? Nej, det kan jag svara på. Ja, men bra. Det är uppen, ja. Självklart. Slaget, säger jag. Ja. Men och sen vill vi återanvända vintage, så. Absolut. Kör. Verkligen. Nu ska vi se här. Det är från Annette. Hur är det med mönster på toppar i höst? Ja, har men, vi inte något här? Alltså, jo, ska man då prata 70-tal så är det väldigt mycket det här just retromönstrade. Och mycket liksom det här blommiga och som man även ser kanske lite mer modernare print så. Ja, det är väldigt mycket mönstrat just nu. Blomigt, och härligt. Leopard, som du är. Ja. Ja. Vi har ju då även leopardstrumpor och leopardboots. Så att, vi är en liten leopardtrio. Det var inte så att vi ringde varandra innan. Jo, men gjorde vi. Nu ska vi se här från Robert. Mm. Jag var på slipskanten och fick tips om att inte matcha flyga slips med näsduken. Är det helt... Okej, det här med att mismatcha alltså. Jag brukar säga... Vänta, vad var frågan? Jo, så här. Ska man ha samma typ av färg eller print på sin fluga slips? Som på, eller slips som på näsduken? Som man har liksom i bröstfickan. Ja, men jag tycker att det kan ju vara jättefint med en monokroma, men jag tycker framförallt att det är roligare att mismatcha. Mm. Och sen får man hålla sig lite lugn, tycker jag. Mm. Så att det inte blir för mycket om man till exempel har en randig skjorta eller något liknande. Att ta det lite lugnt. Jag brukar säga så här, kanske en liten vit näsduk som du viker ner 1000 cm och sen har du något enfärgat till. Men framförallt så behöver man ju också knyta sin egen fluga. Aha, man får inte köpa en färdig knuta. Då får man ringa till Niklas och få hjälp dig. Alltså den här älskar jag. Hej, säger Markus. Kan man ha mjukisbyxor på stan, specifikt på morgonpromenad i söndagssolen? Min flickvän säger bestämt nej och åberopar stilbrott. Här kommer vi tycka olika. Vad säger du, Niklas? Nej, men jag kan ju tycka att söndagspromenaden är jättesnyggt med ett par dressade mjukisbyxor. Kanske i kashmir eller något liknande. Aha. Eller såna vanliga sunkiga liksom, varianter med en snyggare tröja till. Eller en och kanske rock, med liksom, den här rocken till. Och en snygg keps. Mm. Eller en härlig mössa nu och en halsduk. Och jag säger kör. Alltså, till kvinnor säger jag samma sak. Alltså, leggings eller mjukisbyxor, det är helt okej. Men liksom, kör i så fall till en härlig kappa över och eller en stor stickad tröja. Du ler till du det. Du verkligen inte. Ja. Du håller inte med. Nu är det ju ni som ska svara på frågorna, men jag kan säga att jag då går i sunkiga, noppiga, gamla, stora mjukisbyxor och stora hoodies och skiter i lite grann när det är söndagspromenad. Ja.
Men sen kan man klä upp sig vid något annat tillfälle. Ja. Jag tänker så. Ja, men... Djupt och skönt. Det är inte rätt. Alltså, bekvämt går ändå för. Här tror jag öppen tå, Emilia. Precis. Här har vi från Karina som säger att hon ska på bröllop i november. Där dresskoden är smoking eller mörk kostym. Ja. Kan man ha sko med öppen tå till långklänning? Och egentligen är det så här, till långklänning så ska man inte ha... om det är... frack så ska man inte ha öppen tå. Nej. Utan då ska man ha en stängd tå. Precis. Men till smoking eller mörk kostym kan man absolut ha det. Och jag måste ju säga att jag tycker att man kan gå strumplöst hela året runt. Tack! Ja, om man är inomhus. Ja, precis. Ja. Annars blir det tufft. Vi ska se här. Vi hade någon bra mer bra tips. Ja. Pälsjackan. Den gillar vi. Ja, men precis. Vi hade ju en sån här. Vad var frågan där då? Jag har denna smärgröna pälsjacka som jag älskar. Men vad ska jag matcha med för färger? Tänker på då accessoarer som halsduk, mössa, skor, väska. Har en ursnygg basker som hon vill använda. Och ja, hur matchar jag helt enkelt snyggast? Ja, men alltså jag tycker till det här... Nu hade vi ju råkat vi ha en smärgrön fuskpäls i studion. Jag tycker att det kan man kombinera. Färgen är ju härlig att plocka in det här lite... 70-tals. Alltså en kamelbrun hade varit väldigt fint. Man ser något stickat i den tonen. Eller något pudrigt rosa. Eller något krämvitt. Eller kul också med så här, färg med färg. Ännu mer, så här, på med senap eller på med orangea tonet till exempel. Ja. Så att det finns ju alla möjligheter. Framförallt 70-talet handlar ju om det. Att färgexplosioner och liksom verkligen våga. Ja, och det är mycket färg i höst. Så att helt rätt. Mm. Så det beror på vilket humör man är på. Om man ska välja lite enklare pudrigt rosa eller gå på senap. Det är liksom... Det är lite olika dagar. Ha med dagar. Med själen och göra en färg. Exakt. Ni hinner med en superkortis. Okej. Okay. När får vi se de utsvängda 70-talsbyxorna för killar igen? Ah, det kommer dröja ett tag. Däremot så vidden just nu är ju faktiskt mycket, mycket. Vi har ju kört stuprörsjeans i 10 år i Sverige. Tittar vi nu så ser vi lite mer 90-tal, att det är liksom en bredare silhuett överlag. Mm. Alltså förlåt mig. Vad är det som händer? Ja, nu har de så trevligt där. Jag ska säga så här. Stort tack för er. Följ med nu till köket. Ja, gärna. Och tack snälla ni som hörde av er och ställde frågor.